Välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom multiplikation och division av rationella uttryck, matematik M3B. Okay. Du kan hitta den i sidan 38 till 40. Okay. När vi pratar om rationella uttryck, jag har sagt innan, det är ju uttryck i blockform betyder det. Så om vi multiplicerar till exempel A genom B, multiplicerar med C genom D. Då multiplicerar vi bara täljaren för sig och nämnaren för sig. B, D. Men om vi skulle dividera C genom D så har vi, vi fortsätter som multiplikation men knepet bara är att vi ska byta platsen på dem. D genom C. Så har vi AD istället genom BC. Okay? Det är de principerna eller lagarna som vi ska använda när vi löser uppgifterna. Okay? Vi ska titta på den här. Så har vi H upphöjt till 2 minus 7 dividerar med minus H, inte 7, minus H dividerar med H plus 1 och sen dividerar med H. Okay? Så har vi H. Här är ju, kan tänka en hel tal, så det finns osynlig etta där. Så om vi skulle skriva om den för att kunna lösa den. Multiplicera med 1 genom H. Okay. Just nu ser du att vi kan inte göra någonting. Men om vi skulle faktorisera täljaren. Då blir det h, h minus 1, alltså den här, har faktor, gemensam faktor h. Dividerar med h, multiplicerar med h plus 1. Så vi kan vi multiplicera nämnarna och täljarna då. Så kan vi stryka h1 då. Genom h plus 1. Och vi kan inte göra mer. Det är det vår kvot. Här igen så har vi x plus 3 genom x. Multiplicerar med byter platsen så x upphöjt till 4 genom x plus 3. De hör ihop så sätter jag dem i parentes så att jag kan stryka dem. Och den här x upphöjt till 4 har vi x upphöjt till 4 minus 1 då. Om vi kan använda potensen. Eller du kan använda x upphöjt till 3. Multiplicera med x genom x. Svaret är likadant. X upphöjt till 3. Okay. Nästa. Nu är det multiplikation. Så vi behöver inte göra. Vi ska bara multiplicera. Vad heter det? Täljaren för sig och nämnaren för sig. Men ser du att den här. Täljaren här. Den här täljaren har vi en, vad heter den nu? Quad difference av två kvadrater. Så det är omvänd konjugatregel. Så vi har 2a minus 1. Och sen vi har 2a plus 1. Det blir konjugatregeln då. Dividera med 12a. Multiplicera med 3a. Kanske inte dividera. Man säger det rationella, så genom säger man 2a minus 1. Och det här är, de hör ihop, så den och den blir 1. Så har vi 3a, multiplicerar man 2a minus 1, genom 12a. Så a blir 1 också. Och sen 3 och 12, om jag skulle dividera båda med 1. Med 3 då så har vi 4 där. Okej. Okay? Alltså förkortat 3 tolftedelar är ju en fjärdedel. Där har vi 2a minus 1 genom 4. Nästa. Här är det multiplikation också. Och det här är kvadrater av två. Nej. Skillnaden av två kvadrater. Så det är ju konjugatregeln omvänd, så var b minus 9, 3, inte 9, 3.
sen b plus 3. Jag går inte jag förklarar så mycket om dessa, därför jag har gjort det i de föregående videoklipp då, eller genomgångar. B upphöjt till 2. Multiplicera med 2b upphöjt till 3 genom b. Subtraher med 3. Så. Och de blir 1. Och vi har b där. Så vi har b, 2b upphöjt till 3. Om jag kan göra det direkt nu så har jag den och den här blir 1. Så har jag bara 2b multiplicera b plus 3. Om jag skulle multiplicera in den så har jag 2b upphöjt till 2 och därmed 6b. Där en till här. Så sätter här nu, jag ska förklara här, x upphöjt till 2 och därmed 2x och därmed 1. Så har jag, den här är 1 upphöjt till 2, x upphöjt till 2. Om jag kan hitta 2 multiplicerar med x multiplicerar med 1 som är lika med den, då har jag en kvadreringsregel omvänt. Så har jag x plus 1, x plus 1. Genom x upphöjt till 2. Multiplicera med, vi bänder x upphöjt till 3, vi byter plats på dem, sen x plus 1. Den blir 1 och den här blir 1 och den här upphöjt till 1 bara. Okej. Om det är svårt för dig, x upphöjt till 3 genom x upphöjt till 2 är samma sak som x upphöjt till 3 minus 2. Alltså x upphöjt till 1. Eller har du x upphöjt till 2 multiplicerar med x. Där det är också x upphöjt till 3. Och sen x upphöjt till 2 är ju bara x som är kvar. Så har vi x multiplicerar med x plus 1. Eller x upphöjt till 2 är därmed x. Ja. Så är det med multiplikation och division av Rathunella-uttryck. Och så går du till 38, sidan 38 till 40, uppgifterna 1146 till 1155. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.